det viktiga med plankan är då att man har en symmetri i kroppen, som man kan kalla det. Så inga höfter som sticker ut åt något håll eller fötter som spretar eller så här. Samma sak i alla variationer man gör. Man kör det ut efter behov så länge man klarar egentligen. Sen går man ner och vilar. Eller så går man direkt över till nästa position som är på sidan. Samma sak här. Rak linje från öra hela vägen genom höften ner till foten. Så att man inte kommer ut för mycket med rumpan. Eller att de svankar eller sackar ner här. Så man håller en bra hållning genom hela. Sen kan man gå över på rygg. Så där upp med höften så högt man kan. Och den här, beroende på hur vältränad man är, den här tar mer sätesmuskler och baksida lår. Beroende på hur stark man är här så kan det vara lite lätt. Så kan man lyfta på en fot, lyfta en arm, lyfta en fot och en arm. Ja, lite allt möjligt. Och sen går man över på andra sidan. Samma sak där. Bra hållning, bra linje genom hela kroppen.